Spelar bra mot Stadler. Tar med sig den bollen och gör det riktigt bra. Men Pyszczowski, hans namn har vi inte ens nämnt. Jag tror inte jag gjorde det i laguppställningen heller. Han är så bra att ta den där bollen. Men det var bra Stadler också. Vi tittar på första målet. Ja, här är Stadlers... Där har vi chansen först, ja. Ja, du vet, och där är ju... Så. Stadler. Rydå som skjuter. Det är riktigt bra. Pyszczowski räddar. Ja. Martin Rydå som skjuter. Och där har vi Landskronas bästa chans i matchen. Ja, Marén. Här går det fort, där går det undan, kommer till avslut. Jättebra gjort. Hörna från Andreas Dahl. Oj, den går blir farlig kan jag säga. Där, Rönne och Pyszczowski räddar igen. Det är Rönne och det är Skarv. Oh, vad bra. Bra. Oj, då. Niklas Rönne, dansken, kommer i läge för mål. Men Pyszczowski kommer ut. Det tar för lång tid för Rönne här. Ja, hans första tillslag är inte bra. Det är obestämt när han kommer fram. Här ser vi nicken och den är perfekt. Kan inte bli bättre. Där krånglar han till det lite. Ja, lite typiskt. Två gula i samma match. Det var i premiären det. För utvisat på slutet den gången. Han blir inbytt faktiskt. Hörnan. Pyszczowski. Hörnan går in mot mitten där igen. Okej. Okay. Kanske blir ännu bättre för Dahl. Hur kan jag säga det? Det är inte bra om vi kommer för nära. Var hittar Dahl på här? Han drar mot första stolpen. Det är bra frispark. Det är bra räddning av Pyszczowski. Ja, här kommer frisparken. Räddar med fötterna. Ja. Dahl. Där tar det stopp. Det är över en. Det kommer skottet och räddningen är bra. Oj, vad tog den bollen vägen? Jag trodde den skulle gå ut till hörna. Här ska vi se. Där kommer skottet. Och där kommer räddningen. Ja, han gör det. Andrew Stadler. Har Dahl inåt... Vi straffar mot linjen. Stadler gör ensam! Stadler! Ja, alltså vi förbi nästa. Och sen kommer till avslut mot tre. Engelholm försvarar. Där tappar Holter. Nu då kommer läget kanske för Renna. Ja, kommer skottet utanför. En räddning som heter Duga. Pyszczowski! Jag säger bara Matt Pyszczowski. Han är så viktig för det här laget. Jag gör räddning på räddning. Ja. Här är ju Rönne, han går omkull här inne i mitten. Titta på den här touchen. Där. Och så vänd igen, ja. Finns Tern och Eriksson. Så blir det väl kanske. Eriksson tar sig fram och spelar fram Molins. Ja, det är en bra räddning. Det är den Pyszczowski. Ska han bli ett spöke? Blev svårt där. Jag tittar, han kom fram. Ricardinho. Skriker alla. Väljer
Och det är onside på Forsberg igen, men Pystrov ska ute. Tittar långt ut mot assisterande där, men han... Och där är Eriksson, onside, letar och försöker dra in den direkt. Pyzdrowski är där. Och amerikanen igen, och så kommer Erdal Rakip. Dribblar och dribblar och får inte bollen förbi Pyzdrowski som har gjort några riktigt bra. En bra fot. Och då menade jag faktiskt, men handbollsreflex från Kuslowski. Det känns ju där vi fast tunga senare till exempel. Här kommer Öster och här kommer väl inte ledningsmålet den gången heller. Kuslowski, Anders. Ja. El Kabir. Vi tittar på den här chansen igen då, när Slojutro gör det där ganska kontrollerat. Ja, fint spel nu, snett inom pocket, finns alternativen. Henningsson till exempel, Kuslowski. Inte på Gero kanske, inhoppar i matchen, får iväg ett hyfsat avslut. Kuslowski. Isolo. Och Rennie där inne. Men framförallt Persson till Rennie. Rennie letar skottläge. Hittar det. Men Kuslowski i straffområdet. Det är Theorin som gör detsamma för Hammarby där. Fure plockar ner bollen. Fure får aldrig iväg ett avslut. Persson, Bakircioglu, Torsten Bö, titta vilka ytor det finns nu helt plötsligt, men då är Pyzdrowski där och får till och med sig inkastet. Pyzdrowski plockar ner. Åh, Pyzdrowski! Vilken räddning! Av de där fem minuterna. Bollen in mot Israelsson som är där, Pyzdrowski nyper bollen.